här för någonting. Vi hade inte så mycket olja. Vi får se hur de blir. Vad ska du göra också? I filmen. Men jag har ju inte släppt ut på här. Vad gör du? Jag hjälper till lite grann. Lite moraliskt stöd sådär. Vad gör du i tältet? Varför är du inte ute på fjället? Jag är hungrig. Aha. Okej. Är det fint väder? Lite dimma, lite blåst. Men det är lite vind och, eller det är lite sol också faktiskt. Ja. Du kan, om du drar på den där spaken så kan du vinkla upp kameran lite. Ja. Så ja. Oj, jag ska ta hand om det. Okej, the big reveal. Öppna upp. Oj. Ja, den ser stekta ut i alla fall. Ja. Och så har vi lite... Ska vi se, såg man ens? Och här har man sen lite ketchup och rotmos och ananassaft. Ja. En perfekt fjällmåltid.